Kim Källström, seger 3-1 mot Tromsö. Hur ser du på era match idag? Nej, jag tyckte det var helt okej. Okay. Ett fall framåt, vi fick vinna. Vi fick göra lite mål, det var bra. Vi fightades, vi har lite att jobba på såklart. Men vi har någon vecka till på oss. Nej, stora hela kändes det bra. Det är gott, nu har vi två raka segrar. Det är bra för självförtroendet. Hur känns det för egen del? Du var inblandad i en hel del mittfältskamper. Ja, nej, det känns helt okej. Okay. Jag har lite till att skruva upp, men det blir nog lite bättre också när det blir tävlingsmatch och sådär. Men det känns för det stora hela ganska bra. Du hade ett gult kort och var inblandad i några situationer här mot slutet. Jag trodde nästan att du skulle åka på trött där. Ja, du är fel. hur ser du på det som var där ute då? Nej, fotboll är ju fight. Det ska ju vara lite dueller. Tar vi bort det så kan vi börja med någon annan sport. Tre gjorda mål också för Djurgården. Vad betyder det för fortsättningen att ni hittar nätet? Nej, en hel del tycker jag. Det är väl lättare. Vi har krigat med här och göra mål på våra chanser. Trots det så skapar vi nog en 2, 3, 4 ganska klara till också. Men 3 får vi vara nöjda med.